1371 eller vad säger den? 1350 på en annan bok. Annan kurs menade jag. En dag analyserade Mikael bakteriehalten i ett vattenprov. Antalet bakterier som ni ser här, så f av x är lika med 200 000. Ja, multiplicerar med 1,04 och på till x. Där x är antalet timmar, så just nu x är timmar. Så x är timmar. Skriver kanske timmar, inte hågor. Okej. Efter klockan 9. Beräkna antalet bakterier klockan 12.30. Så hur många timmar är det? 9, 10, 11, 12, 30, 3 och ett halv. Så från 9 till 12.30. Det är 3,5 timmar. Så har vi f av 3,5 timmar är lika med 200 000. Multiplicera med 1,04 och upphöjt till 3,5. Och där får vi 200 000. Multiplicera med 1,04 och upphöjt till 3,5. Så får vi 229 000. Cirka 229 428. Jag vet inte om de gör den till 230 000. Jag vet inte. Bakterier då. När är antalet bakterier 500 000? Så har vi. Jag skulle vilja berätta också att man kan läsa också grafiskt den här. Så jag ska berätta sen. Så att ni kan kontrollera. Det här är A. Och B, när är det, så har ni 500 000. Så 200 000. Det vill säga 1,04 och upphöjt till x är lika med 500 000. Som vi har, om vi dividerar båda led med 200 000. Jag gör så här allting nu. Så att den här blir 1. Och den här blir så. 2,5, så 1,04 upphöjt till x är lika med 2,5. Så om vi tar, det här är x, om vi tar log till båda led, så har vi x log av 1,04 är lika med log av 2,5. Så om vi dividerar båda led med log av 1,04, så tar vi den här, blir 1, så har vi x är ungefär log av 2,5, dividerar med log av 1,04, så blir det 23 timmar. Så från 9 till 23, plus 23, från klockan 9 till 23, plus 23 timmar, då är det klockan 8.00 dagen efter. Och som jag har sagt till er, jag skulle visa till er hur man läser den med, ska jag flytta den här. Med graf, så kan ni läsa det så att ni behöver inte roa er att ni har gjort fel. Så, nu skulle jag göra graf till den. Så har jag 200 000, multiplicerar med 1,04 upphöjt till x då. Och det här tar jag bort. Delete. Sen draw. Det går inte. Zoom, auto. Som ni ser här, här är min graf just nu. Okej,
Hur löser jag då? G-sold hela tiden börjar man F5. Om ni har Casio 9750. F5. Och sen, det finns en pilen här. Som ni ser här kanske. Pilen. Och det, om vi räknar Y, alltså den här. Vi räknar Y här. Så minns vi Y-kall. Och så ska vi skriva värde på x, det är 3,5 om det är, vi läser a. Där, vi läser a ju, den här a-uppgiften. Som ni ser, 229 428, exakt samma som vi har fått där. Så. Men, om ni vill lösa istället x, så tar ni fortfarande G-sold, som jag har gjort nu, G-sold. Och sen den här pilen fortfarande. Och sen den här gången så tar ni F2, X-kall. Vi ska räkna kall, X. Kalkylera X. Och då behöver vi 500 ju, 500 000 där. Så 500 000 skrev ni, så fick vi 23,36 som vi har fått ungefär 23 där. 23 timmar, så 8, 8, klockan 8 dagen efter. Så ni får titta, om ni får använda min räknare, ni kan använda min räknare för att åtminstone att bekräfta att ert svar är rätt då. Utan att titta på facit.